Göteborg! Det är dags! Det är dags för Sveriges första, största och bästa wrestlingförbund, GBG Wrestling! Ikväll har vi laddat med 6 stycken matcher. 6 stycken blistrande sammandrabbningar. 6 stycken svettdrypande testosteronstinna åskstormar. Ikväll är det Night of Thunder! Igen! Kvällens 3 omutbara domare. Det är först ut en riktig veteran, domare Ekberg. Och från Göteborg, domare Alriksson. Och vår expertdomare, inflygen från Tyskland, domare Torben. Sådär, Göteborg, trädgården. Har det blivit dags för mig att ställa den stora, viktiga frågan? Ja, det är det! Are you ready to rumble? Yeah. Innan vi drar igång så har jag den äran att presentera GBG Wrestlings ägarinna och president. En briljant affärskvinna och framstående entreprenör. Den vackra och otroligt sensuella Lady kära Göteborg. Åh, vad ni är vackra ikväll. Det finns mycket att vila ögonen på här, ser jag. Mitt namn är alltså Lady Dolores och det är jag som äger GBG Wrestling. Och ikväll har jag skapat denna åskstorm som kommer få Hurricane Katrina att se ut som ett litet sommarregn. Det kommer bli 6 stycken adrenalinstinna och actionfyllda matcher. Och med de orden vill jag hälsa er välkomna till GBG Wrestling och Night of Thunder. Är ni klara på matchen ikväll? Är ni Sjödin? Ja. Conny Mason? Ja. Är ni peppade? Ja. Ja, för fan. Är ni peppade? Peppade. Nej, pojkar, sluta bråka nu! Det handlar bara om Jenny Sjödin, det handlar bara om Conny Mason. Är ni peppade för det? Ja. Ja, det är vi. Ja. Ja. Okej? Första match står mellan en av tvillingarna i den före detta tag-team-duon Doppelgangsters. De kommer ju köra varsin singelmatch här ikväll för de har hamnat på kant med varann. Och vad jag har förstått så är det den tvillingen som ni kommer få träffa nu som ligger bakom den brytningen. Han är här med sin manager Mr. Pay-per-view som jag inte kanske tycker så hemskt mycket om. Den första tvillingen kommer ställas mot en wrestlare som brukar kallas för Sveriges bästa wrestlare. Hon är garanterat den tuffaste bruden ni någonsin stött på. Och hon, jag vill gärna säga den här, för det här är viktigt. Hon har nyligen blivit rankad som den 7:e bästa kvinnliga wrestlaren i hela världen. Nu kör vi! Kvällens första wrestler presenteras alltså av sin manager, Mr. Pay-per-view. Mm.
your mom very much. En man från Malmö, från svensk wrestling syd. Vi ser honom förut som doppelgangster, men här kommer han. Får väl säga hej och välkomna. Vi sitter på Trädgården i Göteborg. Det är den 1 september och det är GBG Wrestling galan som heter Night of Thunder. Just. Tack så mycket Robert. Tack. Robert Larsson har vi med oss här. Tack så mycket Johannes Jensen också med oss. Vi kommer ju direkt in här. Och här har vi en av doppelgangster. Ja, nu har vi han som vill kalla sig doppelgangster nummer ett. För det är nämligen slag i slint mellan bröderna i doppelgangsters. Och som jag har förstått det så vill han kallas för The Golden Boy. Ja, den som är nummer ett alltså. Doppelgangster nummer ett. Och ja. Den andra är helt fine att kalla sig doppelgangster nummer två då, eller? Nej, det tror jag inte. Ja. Jag är inte säker på det. Någon av dem kan man kalla en fuling. Ja, alltså det är väl i så fall den här Golden Boy. Jag vet inte riktigt än vad som har liksom exakt vad det som har hänt, men det känns ju så, det måste man ju säga. Och sen har ni med sig DPV, Dance Pro Wrestlings president också, som är god vän. Just det, och det är han Mr. Pekoro. Men här däremot, här kommer alltså Jenny Sjödin, boende i England. Och ja, alltså rankad som en av världens absolut bästa kvinnliga wrestlers. Just det, här är toppskiktet. Ja, det här är verkligen en wrestler som vi får säga vi måste vara väldigt stolta över att vi har här i Sverige. Att hon vill ens komma och wrestlas här i Sverige. För hon har varit med någon gång tidigare också, va? Ja då. Och hon är ju signad av GBG Wrestling, vad jag har förstått. Lady Dolores har signat henne. Så okej, okay, så hon är under kontrakt nu. Hon brottas och för GBG Wrestling. Jajamensan, absolut. Ha, spännande. Vad tror du om den här matchen då? Jag tror att det kommer bli en jäkligt spännande match. Jenny Sjödin är ju en fruktansvärt duktig wrestler. Och alltså hon är ju hon må vara lite mindre än, men vi ska se, för att hon är fruktansvärt vältränad person. Och framförallt den här biten av wrestling är ju hennes gebit. Alltså hon bor i England. Och hon, där har vi hon kan ju den engelska skolan av wrestling liksom, vilket vi ser väldigt väl. Men fruktansvärt bra tekniskt, va? Ja, precis. Men jag tror att knä mot stupen där som man inte. Ja, precis, men vi ser att och pay-per-view har han elda igång här. Ja, ja, visst. Han håller på sin grann. Men ja, vi ser, det här är ju oerhört vacker wrestling. Vi ser att doppelgangsten nummer ett har ju svårt att hänga med igen här. Det är väldigt tekniskt. En, två, nej. Det är också för tidigt att avsluta det här. Ja, skulle han klanta sig så mycket, det är ju, skulle ju vara ett rookie mistake. Men du ser, Jenny, hon kan det. Hon sätter press på honom redan från början. Och visar vem som bestämmer i ringen. Liksom. Men jag tror att det är en teknisk kamp vi får se det här. Och hon, ja, slinker mellan benen på honom, jajamensan. Och där, ja. Och roll upp med brygga. Titta så vackert. En. Två, nej, det var två. Uff, gangsten behöver en liten stund nu för att slappna av alltså. Han vill också vara noga med att påpeka för domarna att det verkligen var en två också. Ja, precis. Ja, klappar lite. Ja, okay, ja. Men han är nöjd ändå. Ja, det är klassigt då. Har inte börjat i hans fördel riktigt. Nej, precis. Har vi en specialgrepp på där? Ja. Var det min njuren? Alltså? Det var ett knä i njuren där. Har vi lite snabbt något specialgrepp? Har Jenny något specialgrepp, eller? Ja, alltså hon... jag vet inte riktigt vad hon kör för fint. Hon
Hon har ju en tung centonbomb som hon brukar sänka mot sådana med. Och hon är även mycket för... hon är även mycket, har väldigt mycket suplex. Väldigt mycket suplex och pin brukar hon köra med också. Okej. Okay. Nu ska hon upp på repen här. Nu ska hon upp på repen, ja. Doppelgangsters är ju kända för att vara otroligt duktiga i luften. Okej. Okay. Oh! Där tror jag att Doppelgangsters nummer ett, Macke, fick sig en... Pay-per-view där ute. Han vill ha timeout. Och det kan man ju förklara för någon som inte kan rösta. Det existerar inte. Det existerar ingen timeout i wrestling. Nej, så det inte... Åh, där är jag. Så ni brann rätt, Jenny. De har hjälpt där repan. Och pay-per-view vet inte vad han har gjort för fel. Nej. För du får inte heller använda repan bara till... Ja, till... skada motstånd. Nej, alltså det, man får ju vara i repen 5 sekunder. Så en två. Nej, en tvåräkning. Så att... Vad han gjorde var ju inte olagligt. Men man stryper motståndaren i 5 sekunder med repen. Oj! Där går nacken. En tung spark i huvudet. Kolla! Det är rakt över. Parerar den i näsbenet. Aj, aj, aj. Hon är ju groggen också senare. Ja, nu ser det ju tungt ut för Jenny Ferin. Alltså. De är ju fruktansvärt duktiga doppelgangsters, det måste man säga. Alltså. Oerhört talangfulla. Men ful stil han kör med Golden Boy. Ja, nu är det mycket mot repan här. Ja. Och pay-per-view kanske är, nu är han och tjuvnyper där. Nej, men vad håller han på med nu med domaren? Ja, och, kolla här nu. Ja, precis. Precis. Nej. Gud, det där är ju fullt klart. Nej, men Mr. Paper, det vet vi ju alla att han har ju inga skrupler. Alltså, fruktansvärt. Kan det vara så att Doppelgangsten gjorde lite så här nu bara för att få undan domaren så att han visste att Paper kunde... Det var väl nästan uppenbart. Alltså. Ja, och där är han. Rycker han ut Jenny Stackars hår i rötterna. Och men menar att det är han som har blivit dragen i hår. Fan. Jag tycker... Ja, det här är ju... Det är ingen riktig sportsman vi får se här ikväll. Och ska vi se. Oj. Och han duckar. Oj. Jenny smackar på honom ordentligt. Jag tror det var en comeback på gång här. Och så omläggning. Och Jenny är tillbaka i matchen. Ser du, det är en otrolig rutin. Ja, visst. Det är en otrolig rutin. Här är... Oj. Och nu ska vi se vad snyggt nu här. Nej, vi kickar upp på den. Åh, en rockkick. Har hon i öran. Ska vi se vad hon hittar på nu. Och kontrar. Och låser upp honom in lite. Nej, nu tar han repen. Han tar repen. Och då måste man bryta räkningen. Ja, då är det bara bryta räkningen. Aj. Ja, men Jenny fortsätter. Ja, tempon har varit. Ja, visst. En backbreaker. Oj, där. Där var ju vilken nätsmarknadsheter. Oerhört snyggt. Ja, nu ser det ju illa ut för Stackars Jenny igen. Nu har hon fått mycket stryk. Men som sagt, det är ju en tuff dam det här. Body slam. Nu ska han upp på topprepet. Oj, akta igen. Oj, en moshåll på topprepet. Nu är det kört. En, två. Nej, hon kickar ut. Ja, otroligt. Och pay-per-view är vansinnig. Han vet det var 3-4, han har räknat till 6 redan. Ja, just. Ja, att hon kickar ut den där är ju otroligt. Titta på sig. Och där, vart det där repa hamnade, det såg vi allihopa. Oj, snygg brygga. En, två, tre. Jenny Sjölin vann. Herregud, vilken... Men det var på håret alltså. Det där man kan prata om rutin. En otroligt rutinerad person. Ja. Vad kallas den här? En German suplex. Med brygga, i brygga. Som håller kvar där. Ja. Oerhört bra. Ja, men vad härligt. Jenny Sjölin vinner det här då. Jenny Sjölin plockar hem det. Han är frustrerad. Han är frustrerad. Och Doppelgangster nummer ett. Ja, Golden Boy. Han förstår.
Han tror att matchen är igång. Han är groggy fort. Den är igång. Och nu kommer brorsan. Nu kommer brorsan. Han kollar honom. Nej, nu, det där var inte på plats. Inte på plats. Han har lite guldbyxor. Golden Boy. Medan den andra far från Turin. Ja, han är ju... Man kan väl säga att han är ju fortfarande sig själv på något vis. Det är ju liksom... Det är Golden Boy resten av turen. Han har ju tappat på något vis. Du ser, han gör det liksom. Det här är ju... Och de här har varit tag team länge också. Ja, visst. Och framförallt har de varit bröder. Otroligt länge. Otroligt länge. Nej, det är ju tråkigt. Ja. Det är ju tråkigt att se. Alltså. Det är spännande också att se nu hur det där hoppas. Men Jenny Sjödin vinner första matchen. Nu ska vi lyssna. Tjena. Kid Gorgeous här. Ska gå matchen här nere i lokalen. Det här är min cykel. Jag har gjort en del modifieringar. Jag har tagit bort greppan här på handtaget och tagit bort bromsarna här för att få en slickare look på det här. Ikväll ska jag möta clownen. En brottande clown. Känns lite gammalt. Men jag ska försöka avsluta matchen så snabbt som möjligt. Så kan jag återgå till något annat. Kan även försöka täcka över honom så ni slipper se honom. Han är väldigt... Jag vet inte vad som pågår där. Efter matchen så är det svartklubb i källaren. Men det vet inte ni om. I kvällens andra match så ska vi stifta bekantskap med en nysignad wrestler. Och han har inte gjort ett så väldigt gott intryck på mig, skulle jag vilja säga. Men han verkar talangfull i alla fall. Det kan han väl få. Han förklarade för mig att han var cool innan det var coolt att vara coolt innan det var coolt. Jag vet inte vad han menar riktigt. Det ger sig. Han ställs i alla fall mot en oerhört färgstark wrestler som trots sina grava alkoholproblem ändå gör allt han kan för att lyckas i ringen där han kanske har misslyckats på barnkalasen. I första ringhörnan, en ny talang i GBG Wrestling. Han har en utbildning i filmhistoria, men väljer att slåss. Han beskriver sig själv som stilren, ironisk och framförallt före alla andra. Från Partille via Linnistan, Kid Gorgeous! Så, då är vi tillbaka. Och nu ska vi se, nu får vi träffa en ny wrestler här i GBG. Ja, för den här känner inte jag igen alls. Kid Gorgeous. Kid Gorgeous. Och ja, det här ska ju... Det är en drömfångare. Det är en drömfångare. Varför har han en drömfångare i hans huvud? Det där ser ju inte okej ut alltså. Jaha, vad vet du om Kid Gorgeous då? Om han är ny, då kanske vi inte har så mycket data på honom. Så nej, som sagt, han verkar ju vara någon väldigt... han utger sig för att vara någon väldigt viktig person i Göteborg på något vis. Liksom. Okay. Och jag vet inte, det pratas ju mycket om sådana här hipsters nu för tiden. Och ja, det känns väl som att han är någon sorts liksom... ja. Hipster. Ja, en sorts riktig jäkla slämmig hipster alltså. Spännande i alla fall. Det ska bli spännande att se om han är duktig. Vad vet vi om motståndet? Motståndet är en... Ja, det är han. Eddie Vega. Nu kör vi. Den, smått alkoholiserade clownen från Malmö har kommit upp alltså. Clownen man ska inga barn att träffa. Ja, precis. Men Eddie Vega är ju en underbar karaktär. Men ja, det är som sagt, han har ju problem med sånt och ting, stackars Eddie. Framförallt med Dika. Med sponken. Ja, visst. Han har det inte lätt med det där, alltså. Men ja, man kan ju inte annat än gilla den här lilla killen liksom. Han, misslyckad clown. Och
Men nu har han hittat sitt nya kall liksom i wrestlingringen. Och han är ju förvånansvärt duktig, måste man säga. För att vara ständigt full är han fruktansvärt duktig. Nej, men absolut, det är ingenting, det är ingen man ska räkna ut. Han är väldigt bra. Jag fick vi skriva med Pukogres. Ja, rakt ut för ja, vad spännande. Det är svårt att säga vad man tror om det här när man inte har sett Kubodis någonting förut. Men Edirega har man ju sett, och det är ju bra. Det är ju bra också. Publikfavorit, publiken här på trädgård. Älskar ju Edirega. Ja. Han är ju kanske inte den största wrestlern som finns, men han har ju ett oerhört hjärta. Han är ju otroligt stryktålig, måste man säga. Att förr var så liten så tål han ju oerhört mycket stryk. Det kanske är alkohol i blodet som hjälper till lite där, men i alla fall så är det dags att köra igång. Och där nu vill Kigurius, han vill skaka lite hand in. Jaha, Eddie Vega vet inte riktigt. Stänga rakt mellan benen där, domar. Där. Nu räknar han på att han står med trepen och stryker den där. Och domar är på honom, man får ju inte strypa sig i hörnen. Nej, det får man inte göra. Nu ska man räkna, och stackars Eddie tycker jag att det här är... Oj, han flyttar lite på sig. Han flyttar lite på sig. Han gick till nästa hörn istället. Nej, han vandrar vidare. Okay. Han tycker inte det var så bra idé. Nu ska vi se. Ska den här hurricane rana. Oj. Det är det här som Eddie Vega gör så bra, för att han är väldigt duktig på att göra den här fly moves. Ja, det är ju... Får han fart liksom på det så... Nu är han igång här. Smockar Gorgeous några gånger i magen. Skickar vägen då. Nej, Gorgeous kontra. Flyger över snyggt. Där ja. Han tog. Han flyttar på sig helt enkelt. Det här var inte Kid Gorgeous med på. Visst, han har det ju en sån här brottare som alltid har ett S i brottfickan. Men där tappar han S. Clown. Aj. Rejäl smocka rakt. Ska vi se en suplex. Som han följde med. Väldigt snyggt. Kanske en duktig wrestler. Det är inget lik där, det ser man ju. Han kan ju göra den här grejen. Han låser upp honom, jajamensan. Det gör ont, titta Eddie Vega. Nu ska vi se, tror han kommer? Han kanske ger upp, han kanske vill upp här, domaren vill ha nu att Eddie Vega ska ge upp, va? Och då vinner han. Jajamensan. Han ska kanske ut. Nu låser han upp honom ännu mer. Nu är Eddie Vega ju som ett litet paket. Hur ska han ta sig ut det här? Men han ger sig inte, det är, som sagt, han är jäkligt... Och det enda sättet här nu egentligen för Eddie Vega att få honom att släppa upp, om inte Gilgård släpper upp sig själv, då tar sig till ringrepen och precis, håller då måste han släppa. Då måste han släppa. Precis, men jag tror Gorgeous fattar att inte det där funkar riktigt. Skickar iväg dem? Nej! Han duckar. En helt sista. Om det gör det bra. När han får fart på honom så är nu sticker han. Nu sticker Kigoris. Vart fan tar han vägen någonstans? Hur länge får han vara utanför ringen? Och Eddie Vega springer till sig. Han passar på en liten klump där. Nu kommer Kigoris tillbaka. Ja, han funderar om han skulle dra hem där. Han kanske tänker att det inte är så... Oj, vad händer? Det är rätt publiken. Ligger ur ringen, jag kan inte tro. Han är helt galen. Han kan ha slagit på den. Där kom fram. Kolla dyket här. Det är suicide. Det där är ett clown suicide. Clown suicide. Oj. Det där är aldrig sett i dyket. Men fan han är... Han stang in i en rak högersmäll där. Kid Gorgeous. Gorgeous fortsätter att strypa honom. Det här känns ju inte heller som en särskilt sportslig typ. Nej, han jobbar väldigt mycket också med det. Han har ju överlägset flin hela tiden. Ja. Oj, nu... Han låser upp honom igen. Aj. Där ser vi... Så smärtsamt ut, alltså. Eddie Vega, har han en tand utslagen? Nej, jag funderar på den. Den såg nästan ut som hänger. Ja, nej. Men som sagt, han är ju tuffing Eddie Vega. Han kan ju ta väldigt mycket stryk. Ja, jag tror att submissions kanske inte är rätt väg att gå för Kid Gorgeous. Ska vi se, plocka upp honom igen. En till. Och det är en sån här som man följer upp också. Ja, visst. Jag vet inte vad det där kallas. Väldigt snygg suplex.
Nej, lyfter han upp honom själv? Jag tror nästan det. Han vill ge honom lite mer. Spö på och clownen är groggy. Vi såg att Kid Gorgeous hade ju ett helt bord med sina vänner där. Han vill väl visa upp sig för dem. Ja, det var de. Åh, men där. Då fick han betalt för det. Eller jag vänder snabbt med en dropkick. Och slår Kid Gorgeous på käften. Ja. Nu ska vi se. Nu är det nog dags för Eddie Vega. Nej, han vänder igen. Oj. Han klättrar inte. Oj, där ja. Snyggt. Kid Gorgeous, så hade vi visst inte riktigt vad som är. Jag är med bara att man får fan tänka lite ändå. Ja, precis. Nu ska vi se. Åh, en bra dropp. Bak i halsen. En, två. Ja, så är det en dålig täckning. Får tänka på att försöka täcka honom ordentligt. Se att man är lite liten. Men han smockar på honom. Nu tror jag att Kid Gorgeous börjar se lite spaghetti ut. Åh, vet du. Snyggt. Och så plockar jag ut den med en bulldog. Ja, vackert. Nu tror jag att det börjar bli... Kan det nog vara godnatt för Kid Gorgeous här? Godnatt för Kid Gorgeous. Ska han torska sin första match han kör i wrestling? Då får vi se. Det blir inte långvarig karriär. Det är långt det där att flyga nu också. Ja, nu ska vi se upp på topprepet. Vad ska han göra? Åh, akta nu. Eddie Vega. Åh, en big splash! Snyggt! Hoj! Klockan! En, två... Nej, två! Det var bara två. Den kickade ut. Man får inte räkna mot Kid Gorgeous sen. Nej, faktiskt. Åh, det är till repen. Åker på en käng i magen. Och Kid Gorgeous, nu ska vi se vad hittar han på nu. Slänger upp honom på ryggen. Vad gör han? Oj! Den där! En, två, tre. Och tre. Han plattar till. Det var en jäkla finish. Ja, kolla visst det. Det kollar vi på. Han låser upp benen och sen... Den där har vi inget namn på, eller? Nej, ingen aning om vad han kallar den där. Alltså. Men livsfarlig. Ja, visst. Det var ju bara glatt. Och så hälsar till Majorna polarna där också. Få sig lite champagne. Nu får han ta sin kolfibercykel och cykla hem. Men väldigt bra match. Kul att se Kid Gorgeous. Alltså, när vi väl kom hem. Så ställde jag mig mot väggen. Så började jag lyfta på pungen och kyssa kolfettan. Vet du vad hon gjorde? Hela vägen upp. Det har aldrig blivit mustad på det viset. Det var en fruktansvärt häftig upplevelse. En stund trodde jag var bög, men det gick över. Ursäkta man avbryter här. Conny Maisel och Huckleberry Sin. Tidigare ovänner, men nu verkar ni ha ett ganska bra gig ihop. Det har hänt mycket sen dess, va? Jag fick ligga med hans syster och så blev vi kompisar sen. Det är det som krävs. Ja, hon var inte så jävla snygg men hon var riktigt bra. Det är du har lärt henne väl. Hon påminner lite av mig mest. Ja. Hon har korta skäggväxt som så. Conny Maisel, du går match mot en av doppelgangsterna ikväll. Hur kommer matchen gå? Ja, han har gjort sitt bästa, va, för att förnedra hela stan. Jag har lite svårt för att uttrycka mig hur jävla illa jag kommer skada honom. Men så här, du är ju ändå ur göteborgaren. Hur är det att gå en match i sin egen hemstad? Ja, det är görgött. Alla där ute, det är ju bara mina polare. Förutom de som jag har tjuvat av, men annars är det gött. De gör mig med sig till slut också. Ja, för fan, vad är en platt tv i jämförelse med... Ja, kärlek. Patriotisk kärlek. Ja, den kärleken som man bara kan få mellan... Ja, Skåne, ja, en man och en skåning. Och Huckleberry Sin, du möter kanske ett av dina tuffaste motstånd hittills, det är Don Kalif. Åh, oh, tufft motstånd. Hur kommer den matchen gå? Det kommer nog gå mycket lättare än man kan tro. Han är inte så stadig på benen efter ett par grappor, men den här stark och mina knogar, det får man väl säga. En hundapirra från Toscana är inte mycket att hänga i granen. Det är en sak som är säker. Och du har gett anstryk för? Ja. Varför ska inte jag kunna göra det? Inget nytt? Nej. Kommer du förresten ihåg den gången när vi sprang på honom? Vi var så jävla brottfulla. Vi sprang på honom där utanför, vad heter det jävla stället? Var det Pallas? Så riktigt byggställe var det i alla fall. Och så när han kom ut där med där sin jävla champagnearom och hela skiten. Mm. Vilken jävla huggersving du fick på då. Mm. Han var inte ens beredd. Ni får fortsätta. Jag önskar er lycka till ikväll i alla fall. Ja. Tack för det. Du går på dig. Match nummer tre, kära publik. Hur har ni det? Är ni peppade?
för den andra tvillingen i Doppelgangsters och Rosenbergs. Och för hans egen skull så får man hoppas att det går bättre för honom än vad det är hans bror. Men det är ju inte självskrivet, för han kommer möta er absoluta favorit. Som har gått på Göteborgs gator sen Ingmar Johanssons glansdagar. Så, ja Robert, fick vi se en intervju du gjorde tidigare idag? Ja, vi chitchattade lite där. Huckleberry Sin och Connie Mason. Nu har vi här i Pay-per-view igen. Han ska då introducera andra. Är det någon som göteborgarna hatar så får man säga att det är Mr. Pay-per-view. Alltså. Ja, det är han inte jättepopulär. Han är ju dansk också, men inte fast. Ska vi se vad han har att säga? Mr. Pay-per-view har att säga. Ja, publiken är ju inte... De gillar inte den här... jag har också onda ögat där. Elaka dansken, är det... Han får inte en syl i vädret. Nej. Det är inte så kul. Kanske inte så kul att komma till det. Håll käft nu! Han håller på att få... Ja. Han får inte... Nu vill han be honom att säga till honom. Kanske att han ska vara lite tysta. Ja. Han ber er hålla tyst. Det här har vi ju annonsen Magnus Jävling, även kallad Dr. Love faktiskt. Dr. Love. Så, nu ska vi se några Doppelgangster nummer två. Doppelgangster nummer två som kanske inte är så fin med våra nummer två. Nej, precis. Vi kan ju kalla honom bara för Doppelgangster i den här matchen. Det kan vi göra. Han ser ju nedstämd ut. Ja, han faktiskt går lite i moll. Ja. Ser man inte alls lika. Men han har precis varit inne och det var ju lite tjafsande med brorsan. Ja, visst. Och det är ju som sagt en lång tag team svit som... Nu är det dags. Nu ska Göteborgs kanske mest populära wrestler. Att folk ställer sig upp här. Det här är en Göteborgs patriot och en Göteborgs lover. Ja visst, och en man som framförallt är älskad av Göteborg får man ju säga. Det ser vi. Ser ju att publiken är eld och lågor. För den, the one and only Conny, helvetes jävla förbannade skit, Mason. Här kommer han, det här får man kan gå och kalla en jäkla karaktär. Men han är ju en fruktansvärt duktig wrestler också, ska man komma ihåg. Han är ju inte en sån jäkla tuffing, men han är ju faktiskt förvånansvärt duktig alltså. Riktigt, riktigt bra. Så det får man inte glömma bort där när man pratar karaktär från ett bort. Nej, verkligen. Wrestler för det. Ja, verkligen. Det ska bli otroligt roligt att se den här matchen. Jag ser väldigt mycket fram emot den här, för att Doppelgangsterna är ju jätteduktiga, men Conny är ju också fruktansvärt duktig, så jag tror att vi har något väldigt, väldigt bra framför oss. Där lägger han upp lite nonchalant i ena benet. Han ser ju inte direkt nervös ut ändå, Conny. Han har ju självsäkerhet. Nej, det här ska bli spännande. Så vi spännande. Gånggången går. Ja, klockan är igång. Conny stretchar igång lite grann. Ja. Doppelgangster. Kan han börja med? Ja. Åh, Conny visar. Ja. Han är ju en rejäl bit, Conny alltså. Kolla in de där överarmarna. Alltså. Det är ju ingen liten kille. Nej, får han svung på dem där, då är det, kan det vara godnatt. Ja, verkligen. Har vi något specialgrepp på Conny Mason? Conny Mason har ju sin skruvdriver. Skruvdriver? Han bara vräker ner honom i backen. Oj. Ja, visst. Ja, inte ett vackert wrestling move kanske, men väldigt effektivt. Doppelgangsterna har ju ordentliga näsor också, får man ju då säga. Alltså,
sparka ner honom här i mattan. Det är tufft. Och där, men han är fort. Doppelgängsen är ju som sagt otroligt duktiga wrestlers. Alltså, fantastiskt duktiga. Och det får vi se här. Väldigt vackert. Men Conor Mason, som sagt, även han är ju en väldigt duktig wrestler. Åh, där. Och men även kunna leverera en rejäl armbåge i Peter på honom. Han fått lite häng på byxan här, Conor, också. Ja, det bara bidrar ju ännu mer till den här fantastiska människan som han. Men han låste upp. Och nu ska vi se, nu tar man ju full Nelson, vänder upp och en snap med. Ja, visst. Som sagt, det är ju en bra grepprepertoar. Lyfta honom i håret. Och han lyfter honom i håret och dunkar ner honom i ett litet paket. Om ni slipper ett lite mer. Nej, det här är ju inte bra alltså. Nu får ju doppelgränsen ordentligt med strykande. Men är det här? Han har det tekniska och så har han det här råstyrka. Och det är ju det som gör att han kan leverera liksom i både den tekniska sammanhanget. Ska vi se vad han hittar på nu? Oj, där ja! Och som han plockar en plånbok i någons ficka gör han det där. Oerhört snyggt. Och snurr, ja. Men sen får man ju inte passa för att doppelgängsen är också väldigt, väldigt tekniska. Så ja, det är lätt att man underskattar kanske. Ja, fan. Sparkar honom rakt i ansiktet. Vrider över honom. Men screwdriver, eller vad sa vi, screwdriver? Ja, eller ja, det ska uttalas på Göteborgs. Oerhört grov Göteborgs. Screwdriven! Vad har doppelgängsten för någonting? De flyger från topprepet. Så det är lite allt möjligt. Alltså, de kan göra allt. De är helt otroliga här. Så att när han börjar gå upp på topprepet, då vet man att då är kanon. Och då kan vad som helst hända. Men Conny fortsätter hålla. Plocka ner honom. Oerhört snyggt kristall över. Ner på backen. Vad ska vi se? Front face lock. Låser upp honom här. Doppelgeisten vänder fort. Hemlock, i den här lock. Låser upp honom i sig. Så visar upp han lite för. Ja, och nu är hans tur här. Och Connys hår. Mycket kalyps också. Ja, visst. Det är hår lyfta. Gav han igen lite där. Fick hon igen med samma mynt. Och skärs ur. Jag tror ju att Conny har ju styrkan på min sida. Men han får lov att säga att han håller. Och nu, där är ju tack och godnatt. Det var alltså tre stenhårda passer. En, två. Nej. Uff, det här är sista här. Som sitter rakt i ansiktet. Det där, mina damer här. Det där är som en sten. Nu ser vi fem. Nu har doppelgängsten tagit upp här lite grann. Ja. Man får nog igenom att han faller och tar sig upp. Sänker Conny med en tackling. Nu ska vi se här. Flygen duckar. Hopp i repen. En crossbody från repen. En, två. Det var bara en två. Jag säger det. Alltså, de är ju fruktansvärt skicklade på gästen. Det är ju en otrolig match än så länge. Alltså, vilket tempo de håller. Ett knä rakt i ansiktet. Så jäkla fart där. Nu ska vi se här. Till knä igen. Nu fick Conny igen. Nej gud, bara de misshandlar varandra. Nu är han nöjd, pay-per-view. Nu är han nöjd. Men han är inte nöjd med publiken. Publiken. Han skulle nog vilja knycka upp av varandra. Ja, nu ska vi se vad det blir här nu då. Conny är tillbaka i övertag. Langar ner honom på backen. Ja, han börjar bli svettigt där alltså. Det börjar bli svettigt. De har gett varandra mycket stryk. Alltså mycket stryk. En elbowdrop. Jävlar. Hur mycket mer de ska orka faktiskt. De är ju... nu ska vi se. Doppelgangsten är på gång. Vänder. Suplex. Snygg. Tar sig upp. Och sådär. Jag har en teknik. Skönslag i tidningen. Men du ser dem. Det är jobbigt där. De har ju redan gjort mer än de i den här matchen, de två matcherna innan tillsammans. Nu ska vi se. Nu är det fan jävligt.
Oj! Arabian Moonsault. Vad sa att den hette? Arabian Moonsault. Arabian Moonsault. Yes, efter Israel-legenden Sabu som gjorde de där kända. Oerhört vackert. Kolla här, nu får vi se reprisen. Mycket, mycket. Det är som en smäck alltså. Men kom ju upp igen men, lite över. Men kom upp igen. Lite no-feel. Och så in i repen. Åh! En riktigt tung kostnad. Stadiga armar. Oj, nu måste ju doppa gästen. Nu ligger han illa till här. Åh, en armbåge i ansiktet. Åh, herregud. Nu, ja, han kan, han orkar han med nu doppa gästen så här otroligt. Han har ju fått så oerhört mycket stryk. Åh, så en springande shot. Åh. Ja, du. Nu har Conny börjat få... kontrollen. Eller nej, nu ska vi se. Doppelgängsten vaknar till ändå. Så hjälper repan. Ja, sänker Conny. Nu ska vi se här. Conny är lite groggy. Kanske är någon öl innan matchen som spökar där också. Och svingar runt. Oj. En head scissor in i repan. Och här kommer en 6-1-9. Oj. Otroligt. Nu ska vi på repan. Hur gör man det här? Ja, men det är ju det är det är som att de är född kring den här repan. Det var en dubbelaxel. Det var en dubbelaxel på gång. En tilted world backbreaker där. Men han roterade dem eller? Och satt dem, men det såg mer ut som att han satt dem på höften. Och så några elaka knän. Struphuvudet. Och så knät i ansiktet. Och nu är det kallt. Nu kan det inte vara kul att hitta doppelgängster nummer 2. Nu har han liksom låst upp han lite där. Han åker inte ta sig därifrån. Oj! Oh, han krossar honom ut ner på backen. Och pay-per-view det här och för lite. Jag inte tro att det är sant. Den här matchen är igång. Kolla! Nu laddar han för en double X. Men Pay-Per-View har ju sin delt på. Han är inte helt nöjd där, med nej. Han är inte helt nöjd med doppelgängsen. Nu blir smäll i bakhuvudet. Några goa käftsmällar då. Där kan han, Conny. Slå folk på käften, det får man säga att han luktar. Men doppelgängsen kontra ändå. Hur orkar han med snabba armbågar på hakan? Han byter kont. Ja, just det var... För där får du inte vara hur länge som helst nu. Precis, då man måste räkna. Han var uppe ganska... Oj! Vad gör han nu? Han riskerar liv och... Kolla! Lämnat. Är det en moonsault? Det är en stående moonsault. Rätt utfärg. Åh, herregud. Vad tänker han? Fick han också här. Nu fick han också Ja, för det han gjorde var han in och bröt räkningen, så man får bara vara på 10 sekunder. Ja, precis. Och det är det han går längre. Då måste man in och så byter man räkningen. Då bara... Precis. Åh, men nu måste ju... Moonsaulten var ju helt otrolig. Ja, Conny står upp efter den. Ja, visst. Och framförallt att han förstod inte vad som var upp eller ner där på ett svitt. Alltså, bara... Det förstår man ju. Nu ska vi se. Så han lite på här och nu låser han upp med repen där. En sidewalk slam. Ute på apronen där ju ringen är som absolut hårdast. Alltså, där är den helt stum. Absolut. En spark i ansiktet. Alltså, han har fått så många sparkar i huvudet nu. Och då får det inte kan. Han, vilken jäkla match. Ja, det här är otroligt match. Alltså. Det här är otroligt. Vilken klass det var. Och att de orkar. Att det fortfarande är kraft kvar. Kolla, att de orkar. Nu ska vi se. Hur fan. Hur till slut doppelgängsten vinner det. Herregud, vilket råk. Men nu har det igång igen. Conny vaknar till. Och sänker doppelgängsten. Och så sparkar de ut. Och nu har vi en total SHL. Och sänker honom in. Oj, herregud, vad händer då? Vilken duell. Vilken duell.
Han är på. Jag blir helt svettig bara av att se det här alltså. Oj, där. Åh, där trycker han in honom i en spark där. Rakt i västen. Kom här. Åh, en tung clothesline. Du ser, doppelgängster nummer två är ju helt slut. Hans huvud måste ju kännas som... Oj! En tung, han har ju tagit de nästa smällarna kring huvudet. Ja, ja, visst. Tung tackling där. Jag fick Connys hela... Han rinner ju ut. Ja, visst. Vilken tung spark i ansiktet. Och Conny klättrar upp. Vad händer? Nej, han... Aj! Conny har ju rätt mycket där. Ja, han pratar ju om den här anakondan han har i lyxen. Och den fixar nog en jäkla smäll här. Men vad händer nu? Conny försöker ta sig... Han stampar ner, han hoppar ner på honom. Conny landar ju rakt ner på nacken. Nu är det slut. Han kickar ut, det är på två. Det här känns ännu kämpare för doppelgangster. Vad mer ska han göra? Vad mer kan de göra? Det här är ju... vansinnigt alltså. Jag tror aldrig jag sett en sån här wrestlingmatch i Sverige. Vi ska se upp på topprepen. Upp på topprepen här, och det är här de är som farligast också. Ja, nu ska vi se. Nu ska han... Superplex, va? En superplex. Superplex. En superplex från andra topprepen. En, två... Nej. Och publiken är som tokiga. Ja, publiken. De kan inte klara. Och pay-per-view är lite... Och pay-per-view, han... Han ser koncentrerad ut. Och nu ska vi se upp på topprepet. Nu ska vi se då, nu ska han sänka, nu kommer finisher, nu ska han sänka Conny-Mason, nu ska han flyga, åh, nej, han rullar undan! Conny rullar undan! Det var en frogsplash. Det var en frogsplash, ja visst, Guerrero hade blivit stolt för det. Oerhört bra. Men Conny rullar undan och plockar upp honom, och sänker en tung bodyslam. En stor lägg då. Men. Två. Jävla mycket strid på honom. Ja, herregud. Vilken match alltså. Men doppelgangster ser ju helt... Ja, den är lite groggy. Ja, han börjar ju se riktigt... Det har ju verkligen... Nu ska vi se här då. Ska vi se då. Där ja. En side suplex. En, två. Kolla. Nej, han kickar ut. Nej, jag vet inte. Jag börjar sitta och svätta här. Ja, jag vet inte vad jag ska säga faktiskt. Hur... Ja, nej, vad fan. Nu får du hitta på något, Conny. Något ordentligt här. Nu ska vi se. Nu plockar han upp honom. Nu är det kört. Nu kommer screwdiven. Nej! Han spettas ur! Han vänder den! Ja, det var nära. Han lyckades inte få in sin skruv, men han satte en skruv där. Då hade han satt det. Och då på gränsen, han ska upp på repet. Och ska han upp där ännu mer. Oj. Vad var det där? Men han är så trött. Han satte ner en, två, tre. Nej. Han kickar ut. Men alltså det var ju... Jag vet inte ens vad det där är. Någon bakåt skruv. Jag vet inte ens om det finns namn på det där movet alltså. Men vi såg, han satte honom ju, han kom ju lite snett på den. Och nu är det screwdriver, nu kommer den. Den där är elak. Fy fan, en, två, tre. Nu är det över. Och där, till slut är det över. Vilken otrolig. Vilken match. Kolla avslutet här, screwdriver. Alltså det där är värre finisher. Ingen kan ställa sig på. Och Conny är trött men skön. Ja, trött men lyckligt. Han kramar honom lite på det. Här kommer brorsan. Nu kommer brorsan. Han är sur. Ja, det här är inte okej. Paper nu. Får ju göra något. Ja, för han är ju... Han hänger med båda här. Ja, visst. Nej. Hoppknä rakt i det sönderslagna ansiktet. Men vad gör Conny Mason nu? Han går in i ringen. Han försöker byta. Där ja! Han hoppar på. Men titta, nu har pay-per-view också börjat. Ja, pay-per-view på det. Han slänger ut Golden Boy. Oj.
Mr. Pepper. Fan, tror att det är Golden Boy som står. Tack så väldigt så. Åh! Och till publiken, stora förtjus. Ja, ja, visst. Åh, för vi kan inte tro att det är sant. Ja, Conny räddar sin motståndare alltså. Otroligt. Doppen är lite... Han kände det att... Det var ju, han satte ju inte den sista topplöpsgrejen där helt perfekt, doppel Eriksson. Nej, han gjorde inte det. Den satt väl lite för... Det kändes som han landade lite mer på benen liksom. Men det var ju så nära, alltså hade han satt den, då hade det ju kunnat vara han som... Då hade det lika mycket. Ja, absolut. Men det är ju... Conny Weisse som sagt... Ska vi se, han tar micken också. Då ska vi lyssna. Jag bokade i Malmö och de ville sätta mig på plats. Så jag fick möta Demolition Davis. Han väger 160 kilo. Han går med mer stryk än ett rumänskt barnhemsbarn. Men vår unge herre här på, vad kan man väga, dryga 80. Han har gett mig en sån jävla omgång som jag aldrig kommer glömma. Han kanske är före detta doppelbanker på en sån här skånsk jävla bunga. Men jag har lärt mig att ha lite drygt 10 minuter och älska honom och se upp till honom. Jag föreslår att alla ni ger en stor applåd till doppelbanker. Med andra ord, jag är duktig på mål. Att dricka sjukt mycket bärs, köpa mina t-shirts och äta sill. Tack så mycket! Tack! Ni är helt jävla awesome allihop. Fan vilket dåligt ord jag använder, men det är lugnt. Ni är fantastiska hela jävla hunden. Ja, Conny Weisse. Ja, visst. Det där var vackert. Alltså, publiken ställer sig upp här på trädgården. Stas. Ja, och ställer sig upp och applåderar åt de här två. Ja, men vilken match. Ja, vilken otrolig match. Det var helt... Titelmatch idag, va? Ha? Det kommer bli fint alltså. Vad tycker du? Har köpt nya kallingar? Jag tror tjejerna kommer bli galna. Du vet, det står papi. Yes. Hallå? Är de okej eller? Ha? Hallå? Är de okej, brorsan? Hallå? Men du, alltså, vänta. Brorsan, jag vet inte. Jag lovar. Slå fan aldrig på biceps, fan. Två för kontakt. Fan! Jag är inte om det där. Jag är inte om det där. Jag skulle bara fråga om de var schyssta. Alltså, det är ingenting jag skuttar på mig. Direkt. Men du är inte jag, du vet. Men de är passar dig perfekt. Det var det jag hörde. Tack så mycket. Det var bara det jag ville höra. Okay? Återbenet. Primavera. Det var bara det jag ville höra. Inget annat. Okay? Du, brorsan. Jävla grinig. Jävla... Men jag älskar dig. Jag älskar dig. Vi hörs sen. Jag ringer dig. Det är bra. Du. Glöm inte ryssflammarna. Glöm inte ryssflammarna. Det är bra. Det är bra kompis. Vi kör som vanligt. Te amo. Ja, nu kör vi. Brudar. Kom igen nu. Nu kör vi. Shaila Gati är deras enda mål. Det går bortom vinst, bortom förlust, bortom ära och bortom framgång. Kvar finns bara smärtan och lidandet. Och hoppet om att en dag nå bortom denna fysiska värld och stå öga mot öga med gudarna och gudinnorna. Svensk wrestling skakar av de tunga stegen då mystikernas mästare vandrar nerför vägen mot helvetet. The Masters of the Mystical Arts kommer låta Shaila Gatis smärta och lidande regna över sina motståndare. Innan vi bränner av fjärde matchen så ska vi få träffa innehavaren av GBG Wrestlings mästarbälte som kommer säga några väl valda ord om sin motståndare i kvällens main event. Så, då kommer alltså GBG Wrestlings mästare Hank Havok in. Just det.
Och Havok har ju haft bältet i 2 år nu. Han är ju lång kämp. Eller ja, lång kämp. Hur länge han har varit kämp. Ja, visst. Absolut. Ska vi se vad han har att säga? Nya boots. Hankamaniacs! Jag är glad att se er här ikväll. Hankamaniacs! Jag har pratat en del inför den här galan. Jag har fått höra en del. Hank Steinbolt är ett monster, Hank. Du kan inte slå honom, Hank. Han är omöjlig. Vad säger ni om det, Hankamaniac? Steinbolt är inget monster. Steinbolt är en man. Är ni med mig? Det är så många som har stått i den här ringen och försökt ta det här ifrån mig. Jag har stått här många gånger under de sista 2 åren. Och jag tänker stå här många gånger igen. Är ni med mig? Ja! Steinbolt är en man. Han är en utmanare till titeln. Det är lätt att snacka. Det är en helt annan grej. Och ta den. Är ni med mig? Ja! Hankamania! Han kanske har en italiensk iller i sin ringhörna, men jag har hela jävla trädgård. Är ni med mig? Så fick vi höra vad han kan vara och säga. Alltså. Nu är det dags för kvällens fjärde match. Och här har jag ställt GBG Wrestlings Playboy mot GBG Wrestlings Bonnelepp. Det kommer bli en kontrasternas match. Avenyns dyraste mot bondgårdens lortigaste. Överklassens arrogans mot arbetarklassens varma hjärta. Mycket nöje, kära publik. Först ut. Så, då är klart för kvällens fjärde match alltså. Och här är ju en rolig matchup måste jag säga. De kan ju få vara så sagt och börja sin match. Dr. Lund. Dr. Lund. Presenterar. John Kari! Och först ut alltså har vi en wrestler som, vad ska man säga om den här, han är absolut den wrestler i Sverige som har hållit på absolut längst. Han var med och startade GBG Wrestling för 10 år sedan. Så det är ju en legend. Det är en legend, man säga, ibland. Men vad ska man säga om den här mannen, va? Han är ju inte den mest populära. Han är ett bror med lite polare där i ena sidan. Det är hans familj och vänner. Men det är nog de enda som gillar den här killen på trädgården här ikväll, alltså. Han visar vad han tycker. Ja, nej, Don Khalif, vad ska man säga? Han är ju en... Men som sagt, en legend. Ja, han är en legend. Han är en legend. Han brukar med sig lite damer i ringen, men nu... Jag hörde talas om att han var... Sina nya kalsonger, ja. Oj, han skäms inte för sig. Han skäms inte för sig, de kan hit alltså. Oj, oj, oj. Så kommer de brallorna här. Han studsar runt som en... Ja, vad kallar han sig? Den illen från Toskana. Kanske studsar runt sådär illa, jag vet inte riktigt. Ja, det ser ju spännande. Från Perstorp med ett stort smile och ett förbryllande släktträd.
Han är personen med mest knogar i detta avlånga land. Huckleberry Sid! Och här har vi ju en annan rödklädd man. Men betydligt mer populär här bland göteborgarna här ikväll, ser vi. Kan man säga Huckleberry Sid. Antitesen till Donkey. Ja, precis. Titta på den här mannen alltså. Man måste ju gilla den här killen. Man ser ju bara på honom att han är. Här är en skön snubbe. Ja. Han är lite som en teddybjörn liksom. Han vill bara krama. Det är när man vill in och krama. Ja, så. Ja, det är lite okej här. Men det är ju så med Huckleberry Sid också att det är ju tuff. En riktigt tuff film. Och där har vi två fans, ja. Och där har vi någon brorsa här från någon annan brorsa. Ja. Men man får inte lura sig heller att han har en snäpp kalsong på sig. Han är en duktig brottare. Ja, jag visst. Framförallt med Huckleberry Sid, det som förvånar alla är ju att han är ju otroligt akrobatisk, faktiskt. Och hur det kommer sig att växa upp av grisbonde ute i skånska myllan. Hur det har gått in, det kan man undra. Det kan man verkligen undra. Jag menar att han är tuff, att han är tuff på hårda knogar, det förstår man. Det är en mångfacetterad. Ja, det ser vi spännande. Som sagt, Donkey. Och där hittar han lite grejer i. Var det en stilettkan han hittar? Ja, det kan han. Donkey, han bryr sig om sitt utseende. Han hade den i stöden. Nu klingar igång matchen. Yes, då ska vi se. Och vi är igång. Ja, vad ska vi tro med den här matchen då? Det är ju en svår nöt att knäcka för Huckleberry Sid alltså. Ja, det är ju tufft Kalif. Motstånd om Kalif. Men jag pratade med Huckleberry Sid här innan och han var inne på att det här kommer inte att ha med. Ja, då Kalif börjar med en elak lavett. Visar att han inte har någon respekt för sin motståndare. Jagar igång. Som... ja, man ser det italienska... Åh, där ja! Nej, man ska inte bli för övermodig, hör du, Don Karim. Då, nu får han sig några rejäla knogmackor och Huckleberry Sid som... Snart är Kalifen, det där är ju han rutinerad. Ja, otroligt rutinerad. Och jag gillar inte att publiken är. Ja, man får passa sig. Det är någon annan fight med publiken. Nu tittar du! Don Karim, alltså mycket är ju centrerat kring hans grev. Ja, det är mycket. Ja, visst. Ja, allt vad gäller fulknep, det är han duktig på. Ja. Nu är han på, stackars Huckleberry Sid. Sparkar honom ordentligt där i revbenen. Usch. Ja. Nej, de kalifer väl kanske inte känd som den mest orenhåriga brottaren som finns här i Sverige, om man säger så. Nej. Det är några tunga smällar. Åh, lang iväg i hörnet. Tackling. Ja, visst. Här är det, som sagt, rutinerat. Och så visar han den. Ja, så. Sen är han också ganska duktig på att hitta en kroppsdel som han gärna kör på rätt länge på. Ja, visst. Alla fulknep som får honom att vinna. Det kan man säga att de kan lite expert. Och så kommer den. Ja, visst. Han ger sig på revbenen alltså, Huckleberry Sid. Krökt som en ostbåge. Sika igång en lite grann. Ja, det är fruktansvärt nonchalant alltså. Men det är här han mår som bäst också när han får det här övertaget och det psykologiska övertaget. Ja, oj, ja. Men man får inte bli övermodig. Då åker man på. Kolla. Titta här. En hög spark också. Visst. Kanske sätter de italienska kronjuvelerna där. Ja, det är lite skrångigt. Nu är det Huckleberry Sid. Ohohoj, där ja. Rejäl fotbollspark i ansiktet. Nej, jag har hört rykten här en tidigare kväll om att... nu ska vi se. En tung body slam. Att anledningen att Kalifs fästmö Lady Veronica... inte med ikväll var för att Don Kalif även hade ett gäng striptease-dansöser inbjudna. Och nu ska vi se här. Och här kan vi se. Åh, jajamän.
Han hade lite styrtidstansöser inbjudan så. Precis, och det blev inte så populärt för stackars festmön. Så att hon kom inte, och sen kom inte styrtidstansöserna heller. Så de kan inte få fick hon själv inte. Jag kan säga, det här är, där är ju en förlust han redan där bara. Ja, visst. Och nu ska vi se om det är på gång till en dubbel förlust här ikväll. Åh, han fick sin sänk i honom igen i råstyrka alltså. Och en oerhört hög längd. Som sagt, han är väldigt akrobatisk. Men han klarar sig. Nu ser han desperat ut om Kalle. Desperat. Nej, man får ju inte gapa efter hela stycket. Nej. Han inte nöjer sig bara med Lady Brawler. Ja, man tycker han kan göra det. Man får väl ändå säga att det är en dam som väldigt många herrar inte skulle ha något emot. Och... Precis. Oj, herregud, båda två. Ja, han kan ju vara i sinnen. Han landar på fötterna. Vi ser. Han är otroligt akrobatisk. Nu, och publiken. Ja visst, publiken är ju överlyckliga nu när de kalif åker på däng. Fram med mobilkamera här nu när bjuder den här kalifen i närheten. Oj, oj, oj. Dunkar honom i ringen här. Åh, där! Oj, där. Riktig knogmacka rakt på den sen. Nu är det inte kul att hitta någon kalif. Aj, oh, där är han. Han går med på noterna. Nu är det tungt för någon kalif alltså. Som sagt, han kan börja se. Han brukar prata om att han har 12 knogar. 12 knogar. Oj, där. Och där har vi rutinen igen. Där har vi de kalifs rutin. Så fort han får den minsta lilla chans. Ja, det är inte vackert, men det är. Han vet ju de kalif att hur man vinner matcher, det är inte alltid att vara. Oj, det alltså bryter han. Ja, det där är också rutin. Otrolig rutin. Han såg Huckleberry Sin skulle kasta sig in över repen. Rycker han tag i repen. Han har lite lucka vid rumpan. Ja, det är ju en riktig cowboy-kostym. Så det är ju bajsluckan där. Knäpper upp den. Får se om den åker upp nu under kvällen. Ja, den nästa gör det. Åh, nu ska vi se. Hon kan ju flyga upp. Oj, snyggt! Åh, en tung bulldog. Åh, så visar han. Det är lite grej vi känner. Ja, precis. Ett fot och råkigt. Kolla vad snygg den är. Vilken höjd. Och kalifen har en lite specialare som är en frontspel. Jajamensan. Vad har Huckleberry Sin för? Nu ska vi se, ja. Nu får han akta, nej, precis. Du ser, det här är typiskt då kalifen. Han blir ju lätt övermodig. Då gav han Huckleberry Sin en liten chans där. Och, ja, och kontra. Jajamensan, nu ska vi se. Han försökte fel på domaren. Aj, åh. En klackspark rakt mellan benen. Och ja, det där är ju inte fint. Det där är... Kolla här nu då! Vad gör han här? I Nifelvar! Vad gör han här nu? Han är inte med i matchen. Det här är så fult. Kan det här vara någon... Kan gaset från den här snipparna som inte... Precis till Nifelvar. Jag tror nästan det. Det där domarna ingen... Det här är ju också så typiskt. Stor Nifelvar! Han är ja, det är ju en jätte. Men det här är ju också så typiskt. Som sagt, alla chanser han kan göra för att vinna sina matcher alltså. Så att nu hade han väl en liten backup plan där. Helt enkelt en 130 kilos backup plan vid namn Nifelvarg alltså. Oj, han är ju enorm. Ganska ny wrestler i GBR. Men någon som alla tror jag fruktar alltså. Han är ju så fruktansvärt stor. Vilken höjd. Ja. Nej, det får man lov att säga att nu tror jag att det börjar bli tungt för att börja säga. Nu börjar det bli tungt. Låser upp han. En body slam. Åh, nu ska vi se. Snyggt. Där. Vad kallas det? Ja, jag vet inte vad man kallar den här då, Kalif. Det är något snuskigt på italienska. Jaha, okej. Okay. Något med någons mamma. Nu är det tack och godnatt för Huckleberry Sin här på. Nej, han rådde upp för en full splash. Ja, nu rådde han upp för full splash.
Men det var ju där alltså. Nu, tack, du får nog tacka Mikkelvarg för det här. Ja, fattar du lite. Oh, tack och godnatt efter snygg där. Precis. En, två, tre. Aj, ja. Där är matchen slut. Där är matchen slut. Och han vill, ja, han vill krama på domaren. Han är så glad. Han är så glad. Han är så glad att han tog den. Ja, som sagt. Ja, visst. Ja, det är faktiskt. Ja, och kanske helt ren vinst också, va? Ja, jag ska verkligen säga det. Ja. Nej, som sagt, 130 kilo införvarg att hjälpa till. Och där sög han tagen om tröjan. Ja, det var någon som ville säga att jag hade köpt en Conveysil-tröja. Ja, okej. Don Kalif är så nöjd i alla fall. Ja, han är nöjd med sig själv. Han torskar stripporna och han torskar kanske sin festmön. Men han... Han har vunnit matchen. Han har vunnit matchen i alla fall och ja. Han har sitt bord där borta. Ja, han nu ja, visar sig. Och där, ja, han visar lite härlighet också. Han kan spusa där när han märker. Ja, vad ska man säga om Don Kalif alltså? Och så har han sitt bord där. Han har sina compadres där. Mycket Armani-kostymer och... Visst, där är det mycket... Bra match! Bra match! Då står jag här med Jenny Sjödin. Och Jenny, du är ju egentligen från England. Men nu är du i GBG och wrestling och brottas. Mm. Hur kommer det här sig? Jag brottas med de förbund som jag blev inbjuden till. Och för ett år sedan blev jag inbjuden av GBG Wrestling. Och sen dess har jag kommit hit regelbundet. Tycker det är jätteroligt att komma. Jag älskar publiken i Göteborg. Härlig energi och ja, bra. Det sägs ju på stan att du är Sveriges bästa wrestlare. Stämmer det här? Det är en bedömningsfråga, såklart. Vissa gillar ja, det är olika stilar, men jag skulle säga den mest legitima brottaren. Jag har amatörbrottning, jag har brottats flera år utomlands. Så jag förstår om folk gör den bedömningen. Hur är det att vara kvinna i wrestlingförbundet? Det är ju väldigt, väldigt mycket män och du möter ju väldigt mycket män. Är det stor skillnad på brottas kvinna kontra man? Det är mer en individfråga än en könsfråga skulle jag säga. Det beror på om du möter en teknisk brottare eller en powerbrottare och vilken viktklass de är i snarare. Det kan ju vara större skillnad mellan en liten man och en stor kvinna egentligen än mellan könen. Så man anpassar sig efter den brottare man möter och det är oavsett om det är en tjej eller kille. Men jag skulle säga att det har aldrig stoppat mig någonsin att det är en man jag möter eller så. Jag minns lika bra mot män som mot kvinnor. GBG Wrestling har ju inget dambälte. Det är ju liksom världstiteln som gäller här. Mm. Universal för alla. Är det den liksom ett enda mål för dig, Jenny, eller? Absolut. Jag ser inget hinder som helst. Kvällens femte match, min älskade publik. Nu kommer vi få se ett otäckt monster som ni fick syn på lite grann här, såg jag. Och hans lilla underhuggare mot GBG Wrestlings kanske mest meriterade wrestlare och Sveriges utan tvekan bästa tag team. Elaka och skrupelfria vargarna mot de österländska mystikens mästare. Ja, femte matchen är alltså en tag team match. Och kvällens första tag team består av en gigantisk, skräckenjagande, blodtörstig best. Och hans lilla, illvilliga, ylande medhjälpare. Nyfällvarg och Teenwolf! Det här är ju alltså, nu kommer isjätten Nyfällvarg in. Han är ju enorm alltså. Ny sinne här och ställt till lite trubbel i. Jag undrar vad dealen är med Anno och Kalif alltså. Bara håll upp det där jävla halsbandet måste ju... Ja, visst. Ja, det där är ju en, det är ju en riktig... Där har vi ju Teamwolf. Jag vet inte riktigt vad... Det känns som att Nifelvarg liksom har tagit Teamwolf till sig lite mer som bara att ha som en någon sorts...
lite medhjälpare, man ska säga, än att de kanske är så mycket vänner liksom. Det är mitt lilla intryck av det hela liksom. Är det Gbg Wrestling största och minsta som... Ja, det är det. Det får man lov att säga. Nu kommer Dr. Blöv. Och deras motståndare... Bra katt på byxan. ...består av två riktiga veteraner inom Gbg Wrestling. Göteborgs spirituella krigare och andliga giganter. De vandrar smärtans väg mot andlig upplysning. De är the masters of the mystical arts, Bad Buddha and Jay Scandinavian Seaborn! Så, och här kommer alltså, de ska alltså få möta Gbg Wrestlings stora tagteam. Det här är också två oerhört. Ja, det är två veteraner inom Gbg Wrestling och två otroligt länge. Det är länge i gamet. Och man får väl lov att säga att ja, det var de här två och Doppelgangsters som var de två absoluta tagteamen i Sverige. Men nu när Doppelgangsters har skitit sig så är det ju ingen snack om att... Det är nummer ett. Det är The Masters of the Mystic Arts. Som sagt, det är ju två otroligt rutinerande wrestlers och två... Ja, de kompletterar ju varandra ganska bra får man säga. Och då har vi alltså Bad Buddha och Scandinavian Shiva. Precis. Och... Buddha är så står där lite... Precis, pose. Och Bad Buddha är ju en enorm man. Men till och med han ser ju inte helt stor ut nu när ni får vara inne alltså. Nej, för han har man ju sett tidigare och tänkt, då brukar ju de andra se väldigt små ut. Men nu ser han nästan små titta med. Ja, precis. Men Buddha börjar ringen. Nej, och jag slänger in Tinor. Det är inte riktigt vart han ska ta vägen nu här. Men det är, så här brukar folk reagera när de ska gå mot Bad Buddha. Han är ju en fruktansvärt fruktad wrestler. Stadig wrestler. Ja, stadig wrestler. Otroligt stark. Otroligt duktig. Och han bara hivar iväg Tinor. Så här kastar honom som en vante. Plockar upp honom igen. Och plockar upp honom på raka armar. Och det där är alltså en 80-85 kilos kille. Kolla. Och så vill han ha... Titta, han pekar ut Mikael Varg här. Nu är det ju giganternas kamp alltså. De har inte samma frisör, Team Wolf. Nej, Team Wolfs frisyr får vi nog. Åh, där vriker de ihop. Jättarna. Men titta, till och med Buddha ser liten ut bredvid Mikael Varg. Han är ju enorm alltså. Kommer ingen hålla för. Ja, det är frågan. Det är mestens... Kolla här nu. Åh, de slår ihop som isberg som krockar ute på havet. Nej. Det är jämnt här alltså. Kilo försöker peppa Buddha här. Kilo försöker peppa Buddha och Timo försöker peppa Nifelvarg. Nu ska vi se här. Nu vill han ha en styrkemätning här. Okej. Och du ser, alltså han når ju inte ens... Stackars Buddha når ju inte. Han får hoppa. Ja. Ja. Nej, det är ju ett monster. Nu ska vi ta andra. Men som sagt, Buddha är ju... Han är ju en spirituell tiger. Han är ju otroligt, otroligt stark. Nu ska vi se. Nu är det titaner. Två titaner som kämpar mot varandra. Och Nifelvarg trycker ner Buddha. Nej, men Buddha trycker tillbaka. Och... är på väg och går ner. Ja, det här är ju episkt alltså. Det här är episkt. Buddha trycker ifrån. Och Shiva peppar på honom. Ja, där. Ja, han försökte. Han försökte Buddha tjuvnyp där, men det betalade sig inte. Nu ska vi se, och nu får vi se här. Otroligt rutinerad wrestler visar vad han går för. Åh, Buddha räcker in om han hör det. Kolla, bra. Är det en big splash det där? Det är en big splash. Och så trycker på honom. Jajamensan.
Taggar in Chiva, ska vi se. Stänker honom någon gång till. Chiva kommer in i ringen. Kvickman flyger över. Oj, flygande. Åh, där är ett knä i magen. Vad ser vi med honom? Chiva förstår nog det att det han inte har. Oj, han drar huvudet av Nyförvaret. Det han inte har i storlek nu. Och så ska vi se, en till kommer där, ja. Visst, två snabba lägdrofts. Det han inte har i storlek här måste han verkligen ta ut i snabbhet. Kolla höjden på den här lägdroppen. Rakt över halsen. Och ska vi se, han kämpar in Nyfeldberg och taggar med Buddha. Här är också rutinerat tag-team. Hålla i sidan. Hålla i hörnan. Men det som du säger här, det Chiva får göra här, det är att han får använda sin snabbhet och använda mycket rep. Precis, exakt. Och sin rutin framförallt. Det såg vi ju här. Men för att en... Orkar han orka? Han plockar upp. Jag säger det. Buddha alltså. Han är fruktansvärt stark. Han är ju... Han måste ju vara... Trots att han väger mycket mindre än Ikevaj så måste han ju... Så är han ju lika stark. Det är otroligt alltså. Och där flyger han från topprepet. Han är inte lätt och liten heller, Buddha. Nej, visst. Nej, Buddha väger väl en 105 kilo. Men Nyfeldberg... Han måste ligga på 120 kilo. Ja, minst. Där sänker han honom. Ja, nu en snabb comeback. Och taggar in. Nu vill han ut. Timo får honom nästan på flyg. Oj, nu har han sin chans. Timo fattar att han ska Buddha. Han flyger av. Chiva kan inte hålla sig för skratt. Men han kontra på. Oj, där är han. Snygg Harry Carrana. Nej, visst. Kvick. Det är en kvick lite kille. Och så, nej, Buddha fångar honom. Och trycker honom i en backleck. Aj. Men Nyfeldberg kommer in. Nej, men Buddha är med. Han är på Nyfeldberg. Visst, men Buddha. Visst, han plockar Nyfeldberg. Och Nyfeldberg är ju redan slagen. Han var ju nyss han taggade. Ska vi se, Buddha taggar in Chiva. Ska vi se här vad de hittar på nu. Vad gör de nu? De plockar upp. De slår som en murbräcka. Timor förkontrollerad. Ska vi se, men vad gör ni? Nej, han tar Torshamn. Och domaren är borta med en. Vad händer nu? Och domar såg ingenting. Han står bara och håller igen. Han visar på den senaste guldfinningen. Ja, precis. Chiva är totalt ut. Nu ska vi se Buddha släppa också. Han är ju, lever han ens? Han är ju totalt. Där gör han tagg. Han taggar in sig själv i alla fall. Och rullar ut sin tagging på. Där så kommer ju passar de på. Såklart. Ja, det är det här som är intressant med tagging. Det är vill han ha en tagg där Nyfeldberg så han tar till mot till sig. Han taggar och så fortsätter de. Och nu är det två mot en. Det blir två mot en där. Nu blir det tungt. Utslagen, så att han kommer inte kunna hjälpa. Nej, nu är det tungt för Buddha. Nu är det inte. Men han kommer tillbaka. Men nej, Nyfeldberg. Det är inte tillåtet det. Det är ju domar som ska försöka hålla på. Han är svårt att hålla styr på den här grejen. Och så, nej, nu kommer han tillbaka igen. Och så Timor igen. Och så, ja. Nej, det här är inte schysst. Det här är inte sportsmansmässigt. Domaren måste ju komma och kolla till Chiva här, för att han är ju helt... Han är helt sänkt. Han är helt död. Men den där, alltså, det måste ju vara 20 kilo Torshammare. Och ja, han fick i huvudet av en 130 kilos Nyfeldberg. Så han kanske inte vaknar än på... En, två, nej. Buddha är nog själv alltså. Det här är... Nu finns det nog inte så mycket att göra för stackars Bad Buddha alltså. Han är ju slut. Och Nyfeldberg tar honom till sitt eget hörn. Nu ska han ge honom en ordentlig smäll här. Ska vi se här. Där taggar han in sig. Timor finns det. Timor ser sin chans här nu. Att han
Ska vi se här. Där kommer den. Timos finisher där. Det är hans finisher. En, två, nej. Den vet ju inte på bordet. Den vet inte på bordet, men den ska upp. Ska upp och hoppa. Ja, precis. Det där är vad Timos brukar försöka avsluta med. Nu hoppar han upp på topprepet. Ska vi se vad han hittar på nu? Nej! Och Bodak kontra! Med en buddabomb. En, två. Men då kommer Liefeldt och plockar upp honom. Domaren, det här är ju... Och där. Han plockar upp honom som han har... Han plockar ju liksom upp Buddha som han är till. Ja, visst. Som Buddha plockar upp honom. Nu har vi... Nu kommer Hackenberg sin. Kolla om han kan skaka liv i Kiva. Han skakar liv i Kiva. Nu ska vi se. Och Buddha utslagen. Och Team Wolf utslagen. Och nu ska vi se att Kiva vaknar. Och vad ska hända nu? Nu måste ni förvara vi lyckas tag. Få till en tagg. Kiva fattar inte var han är. Vad händer här? Förstår? Men... Och han är tagga. Nu ska vi se om Team Wolf hinner tagga. Nej! Nu är det tråkigt. Och nu är det tråkigt att veta Team Wolf. Aj, aj. Kiva plockar upp honom. Åh, där kommer han. Kolla isär och kalla han den där. Och nu ska vi se. Håll koll på den där. För nu är han dess. Och så hoppar han upp på topprepet. Och nu ska han flyga. Och en fotobomb. Och så tar han åt en, två och tre. Ja, visst. Och domaren får hålla koll på Liefeldt. Och nej, men nu kommer Liefeldt in. Chokeslämmar. Men matchen är slut. Matchen är slut. Det är fan inte jag. Nej, det där är ju... Nej, matchen är slut. Det där är bara... Matchen är slut. För Kiva räknade ut Team Wolf efter en svårt om avslut. Yes. Och Nifelaj, han ska kolla. Team Wolf, eller han ligger kvar där, men Nifelaj... Nifelaj har ju lämnat stackars Team Wolf. Han är Team Wolf här. Och nu ska vi se här. Nu... Vad händer nu här? Nu plockar de upp. Nu är det gladiatorspel här. Hur ligger det till? Nu är det tummen upp eller tummen ner? Tummen ner, säger publiken. Oj. Nu ska de massakrera stackars Team Wolf här. Nu är det inte... Nu är det... Nej, vad gör de? Nej, de låter honom gå. Ja, vilka killar. De behöver inte visa sitt. De behöver inte visa på stackars Kivor. De har redan slagit honom. De är sportsmän. De väljer att låta honom gå. Ja, mycket, mycket bra. Ja, det var mycket det var bra. Ja. Men... Då står jag här med GBG Wrestling Champions, skriet från vildmarken och kanske även mer känd som Hank Havoc. Hur länge är det nu du har varit mästare exakt? Jag har varit champ i strax över 2 år nu. Och hur är det att försvara titeln i 2 års tid? Man är ständigt under stor press förstås. Alla vill möta en, alla vill besegra en, alla vill ha det här. Men det handlar om att ständigt vara vältränad, ständigt på tårna, aldrig tappa hungern. Och ikväll så möter Hank Havoc kanske det starkaste motståndet hittills. Det är Steinbolt, det är ett monster. Hur tror du att det kommer gå under kvällens match? Han är stor, han är stark, han är fullproppad med allsköns illegala preparat. Men det betyder inte att han kommer besegra Hank Havoc. Han är också stel och klumpig. Han kommer falla som en fura, det ska jag se till. Så det blir vinst ikväll för Hank Havoc och du behåller titeln. Finns det någon annan motståndare som du fruktar mer eller kanske välkomnar som first contender till mästarbältet? En sak ska jag säga dig, Robert. Det här, det ska inte lämna min sida på länge än. Vem som helst i GB Wrestling, vem som helst som känner sig redo för att utmana mig om detta. Jag kommer besegra dem alla. Ska ställas mot det moderna samhällets alfahanne. Vildmarkens konung mot toppdjur.
maskinen som segrar. Dags för kvällens main event, kära publik! Jajamensan, vi har kommit fram till kvällens main event. Först, utmanaren från Graz, Österrike, expresståget från helvetet. Han är större, bättre, starkare. Det kan bara finnas en Steinborg! Så, nu är det dags för main eventet och här kommer alltså muskelpaketet Steinbolt. Lokomotivet. Han är ju enorm. Titta på den där. Ja. Ja, nej, vad tror du? Vi såg innan nu när du intervjuade han Cavalcanti där då. Hur verkade han? Ja, han verkade ju jag ska säga lite nervös men ändå säker. Han har ju ändå hållit bältet ganska länge, han Cavalcanti. Det känns som att han tror att han har mött de flesta. Man ska nog inte räkna ut Steinbolt. Nej, han är ju fruktansvärt. Alltså, inte populär bland publiken och han är ju oerhört självgod och oerhört nonchalant. Ja. Då ska vi se, och nu är det spännande match. Ja, det här blir otroligt spännande. Och hans motståndare, GVG Wrestlings nuvarande champion, skriet från vildmarken, vindernas gigant, med muskler av sten och hjärta av guld. Från djupet av Hälsinglands skogar kommer GVG Wrestlingsmästare Hank Havok! Och nu är det dags för GVG Wrestlingsmästare att komma in. Två år, Hank Havok. Den här mästartiteln. Här har vi en annan veteran. Veteran. Ja, vad ska man säga om Hank Havok alltså? Det är ju en klassisk wrestling-champ. Det är en klassisk wrestling-champ och omtyckt. Ja, älskad av publiken. Rent och mjöl i påsen. Ja, absolut. Hälsar. Ta något nummer av någon brud kanske. Ja, visst. Nej, han är ju verkligen urtypen, om man säger så. För den sportsmannen här i wrestling. Men som sagt, alltså det är en tuff uppgift han har ikväll. Alltså, kolla på storleksskillnaden då. Han Havok är ju Steinbolt, stor och vältränad, men Steinbolt är ju enorm. Alltså. Ja, visst. Kolla på de där armarna, de är ju som mitt hallå. Herregud. Helt. Ja. Nej, vi ska se. Men det är ju intressant också för att Steinbolt faktiskt har ju till exempel amatörbrottningsbakgrund. Så han är ju otroligt duktig på mattbrottning. Han är väldigt teknisk och så är han ju så stor och stark. Så att han brukar kunna utnyttja det för att hålla sina motståndare på mattan så att säga. Kanske inte någonting som publiken uppskattar så himla mycket. Men det är ju ett sätt att hålla kontroll liksom. Och som sagt, då har han varit champ i 2 år också, så någonting gör han ju rätt. Ja, Havok är ju... Han är ju duktig på allt, får man ju lov att säga. Men... Amen. Vad gör han? Va? Vad håller Steinbolt på? Han fegar. En gång ut där också. Men, psykologiskt är det inte. Ja, men det här är ju... Håller han på med? Han bryr sig inte om publiken här för att de tycker att han är tråkig. Nej, han tar sin tid så att säga. Steinbolt. Han måste bli rotförvandlad. Inne, jag tycker. Han har till och med visat att han öppnar upp repen för dem att ta sig in. Ja, spännande. Ja, då hoppar han in igen. Nu är... Nej, men vad fan. Tidskvalitet. Så går han och gör det han gillar bäst. Visa publiken. Ja,
det är ju inte konstigt att han är partner med Don Kali, får man säga. Nej, så. Det känns ju som han... Ja, det här med att älska sig själv är ju någonting som man tänker mycket på när man ser de två killarna. Alltså. Men det är ju så, vissa håller på med wrestling liksom för att de älskar wrestling, vissa håller på för framgång. Vissa håller på för att de vill visa upp sig. Men du, det är väl också lite att Steinbolt, han vill ju köra igång den här matchen när han vill. Ja, precis. Nu är det. Ja, nu har han fått ett headlock. Nej, men han har ju fått mot tackling ner på backen. Här är han ju under eldan igång lite. Ja, men nu ska vi se. Han var undviken, hoppar undan. Styrken är kampen här. Oj, en gigantisk hitos. Havok vill ha honom. Och en armdrag. Och nu ska vi se här. Nu, här ser vi Havoks rutinen till armdrag. Ja visst. Och så far och lösning. Men nu är han inte lika självsäker när han går. Nej, precis. Nu var det inte riktigt lika. Nej, nu ser vi ju som sagt. Kolla här nu, styrkan här i... Men det är det där. Han får sätta fart på dem. Precis. Får han fart på Steinbolt och kan använda mycket det. Så kommer han... Snurr på gubben. Precis. Vad ska vi se här? Va? Ja. Plocka domare mellan sig. Och nu ska vi se Steinbolt. Jag tror han petar honom i ögonen. Det är faktiskt väl också något som Kalif kanske har lärt. Ja, det har Kalifen lärt. Den wrestlingskolan han har gått. Men han också dyker undan. Vänder upp fort. Och en suplex. Strångt. Dunkar Steinbolt i backen. Oj. Och Steinbolt rullar ut. Ja, nu flyr han. Steinbolt flyr. Man kan ju tro att en sån stor och stark... nej, och där sänker han Havok. Det är också... Han är med sig själv. Ja. Det där har han också lärt sig från Don Kalif. Oj. Det är ingen snack. Nu ska vi se. Tunga knän i... Det här kan mycket väl ett revben ha gått för Hank Havok. Ska vi se här då. Kastar hon. Axelkastar. Lyfter upp honom i käken. Tunga armbågar. Och du vet, alltså den där, du ser ju de där gigantiska bicepsen. De får dem där och knosa ens huvud. Nu ska vi se, men Havok tar sig upp. Oj! Och där i käktrakten. Precis. Och plocka ner dem. Nu har nu vi är det de här amatörbrottningsstudenterna. Så fan ska jag få kissa blod där i några veckor, tror jag. Nu dunkar han. Och du vet, ha Steinbolt som väger 105 kilo på sig, du vet. Det är inte lätt. Det är inte lätt alls. Nej, det är ju utmattande bara det inte här att han har... så vad är det nu då? Gör han nu? Förnedringen som han... Det är ju också psykologiskt. Ska han måste hålla på så här? Ja? Kan han inte bara... wrestlas istället för att han ska hålla på? Så hur duktig han är hela tiden. Vad har han att bevisa? Han får vinna matchen. Nu ska vi se, men nu ska vi se. Havok kämpar upp här. Och några tunga slag i magen. Han får lösa den i alla fall. Men han kopplar upp igen. Och ner i mattan. Och så plockar han ner dem. Det här måste ju Havok komma ifrån. Tunga knäna. Komma ifrån den här amatörbrottningsstilen. Han kan inte ligga sådär på mattan. Du ser, han blir ju söndertrasad av Steinbolt. Som kontrollerar honom så utan problem. Ska vi se. Vänder om. Nu är det positionsbrottning här. Och så hela tiden små kylslag i njurtrakten. Exakt. Och nu ska vi se. Nu är det dags. Jajamän. Och han är så stark. Oj, herregud. Han bänklyfter. Och så slår han ner. Herregud. Det där är imponerande. Det där är imponerande. Väldigt. Absolut. Där får man. Titta här. Kolla. Här flyger. Han kan vara på väg i väl. Vad ska vi säga? 1, 2.
Nej, det är inte riktigt att Havo kan uträkna riktigt än. Han är nonchalant nu. Ja, det där är ju inte heller okej. Men han har ju inte mycket. Oj, en lägg då. Tajt lägg då över halsen. En, två. Tänd på att få han uträknad fort. Ja, visst. Alltså, Havo är veteran, han kan ta stryk och han klarar det här, men... Steinbolts taktik verkar ju vara sakta verkligen mala ner honom. Mm. Det är det han håller på med. Och så tar repen till hjälp och stryper. Nej. Han är på honom. Men han har till fem. Då man får räkna fem. En backbreaker över ryggen. En, två. Nej, inte riktigt kan han räkna ut. Fast han på... Kyssa sina guns där också. Nej, oj, och han vänder och tar sig upp en crucifix. En crucifix. Ska han slå bak? Jajamensan, en pin. Och nu en, två, och nej. Uff. Åh, Steinbott är på honom direkt där igen. Men det var nära, det där var se till nära. Att släcka den lilla glifsknisten som finns kvar i handkallet. Precis, det där var inte han var beredd på. Eller, det var inte Steinbott beredd. Ska vi se, nej. Nu ska han avsluta honom här, visa. Ja. Åh, en tung body slam. Och så bara nonchalante fot på. En, två. Ja, så där vinner man ju inte en match. Kärs med en fot för att däcka en 2 års lång champion. Ja, absolut. Måste ju Steinbott också förstå. Men han har ju självförtroende om man säger så. Det har han. Otroligt massa självförtroende. Piskar in Havok i hörnan. Och han tar sin tid, han tar lite för mycket tid där. Han går undviken lite fort. Och en sunset flip upp. En. Nej. Han kickar ut. Och så vänder han den till en ankle lock. Aj. Nu ska vi se. Han går kämpar. Men det här, nu han måste ta sig till repen. Han måste ta sig till repen fort alltså. Oj. Och du vet, de där bicepsarna som... krämar runt den. Ja, det där. Han skulle nog kunna vrida runt den här foten till 65 grader om han... Precis. Nej, han plågar Havok lite här. Det är ju... Havok vänder. Ja, så. Spark i magen. Spark. Nu ska vi se. Nu är han Havoks tid. Nu måste du... en close line. Ska vi se. En till close line. Han är trött, Havok. Men nu tror jag att det börjar bli dags för honom att... vända på den här steken. Ska vi se. Kopplar han upp han här nu? En chicken wing suplex. Snyggt. En, två. Nej, han kickar ut. Ja, nu ska vi se. Nu börjar det här bli svettigt alltså. Oj. Ska vi se här. Han var plockat upp honom. Nej, Stambolt vänder på steken. Vänder om. En steinplex. Oj. En, två. Han kickar ut. Eller Steinslam, eller vad han nu kallar den där. Oj. Nu åker av. Nu visar han. Nu är det dags. Nu ska han avsluta. Oj. Nu har han kaos. Nu är goda råd. Nu är det slut! Ja. Nu är det goda råd dyra för Havok. Han kan komma ur här. Nu är det Steinroller på gång. Steinbolts avslut. Havok slår dem i njurarna. Och tar sig ur. Det var nära. Och Havok. German suplex med brygga. En, två. Nej. Bara två. Där hade Havok velat ha en 3 på den. Det där är en tung slam för Steinbolt. Nu vet han inte. Ja, han vet inte vad som är upp eller ner. Oj. Den där rörde om ordentligt där. Nu vill han inte vara med längre. Nu vill han vila här 10 sekunder. Nu har han timeout. Finns ingen jävla timeout, säger han. Finns ingen timeout. Nej, du Steinbolt. Nu är det inte. Nu är det ingen idé att försöka. Så vänder han. Ja. Återigen den här skolan. Nu är Steinroller på gång. Jag satte den. Oj. Den där klappat är tung att åka på alltså. Nu ska vi se här vad han hittar på nu. Slå sig för gorillabröstet. Oj. Nej, en fallande spik. En, två, tre. Nej.
Nej, han får kicka ut. Herregud. Ja, men han är tuff, han. Han är så jäkla tuff. Han har gått såna här tuffa matcher förut. Men nu kan han inte orka mycket mer, alltså. Men Steinbott tar lite tid att bråka med domaren där. Oj! Stannar! Oj, oj, oj. Från ingenstans sätter här Hamoken Stannar. Kolla. Åh, visst. Nu ska vi se här. Nu måste han täcka honom. Nu måste han täcka honom. Han måste täcka honom. Kom igen. Han ska upp på topprepet. Nu är det dags för Havoks diving headbutt. Nu är det dags. Nu ska han avsluta matchen. Stein mot dig. Det brukar ju vara helt slut efter en diving headbutt. Ja. Titta, här har vi... Sneglar vi lite... Är det Don Kalif det där? Kami i sidan. Han har en kepspåse, men det... Nej, men... Oj, oj, oj! Och han... Och domaren kollade Steinbott. Han såg inte det där. Vad fan? Han puttade han rakt från topprepen ner på backen. Rakt ner på backen. Nu ska vi se... Ja, ja, han var slagen utanför. Steinbott vaknar och nu ska vi se. Nu kommer de har ju ett tecken för att vilja läkarpersonal. Nu kommer läkaren backstage ut här. Nu vet inte riktigt jag. Kan vi inte riktigt riktigt vad som hänt? Där hade vi nu, jag vet inte om matchen... Puttar honom ända uppifrån, topprepet rakt ner på... Jag vet inte om han landade... Han måste ha landat konstigt på något vis. Är matchen avblåst eller har han... Jag tror jag hörde inte riktigt om det var en chock. Men nu kommer... nej, men matchen är avbryten. En boll med på vägen där. Ja. Skadar sig säkert rätt illa. Han... ja, det är ju sånt här händer. Men jag antar att matchen är avbryten. Vi får se vad Lady Rose säger här. Ja, matchen är avbruten. No contest. No contest. Ja, då blev det här en liten snöpigt slut på galan, men sånt här händer ju. Så att, vi får tacka för den här gången helt enkelt, så får vi se vad som händer till nästa gala. Så
Tack Robert. Tack Johannes.